1333 handlar om Alicia som vill ha långt hår. När hon fyller 16 bestämmer hon sig för att inte klippa sig under ett helt år i Sverige. Jag skulle vilja svara. Det finns krav där i Sverige här, eller begränsningar som vi har. Hårets längd i centimeter är en linjär funktion av tiden x månader efter födelsedagen. Efter 2 månader är håret 27 cm långt och efter 7 månader 34,5 cm. Så frågan är vilket värde har y1 om x1 är 2, alltså x är 2. Kom ihåg att y1 handlar hela tiden om längden, så när den är 2 månader måste vara 27. Och det är samma fråga där. Y2 är lika med 34,5. Och det måste vara X2 är 7 månader där. Okej. Beräkna och tolka K-värdet. Så K är lika med skillnaden mellan Y och så Y här. Vad blir det? 27. Så. Vi kan börja med Y2. 34,5 minus 27. Jag förlänger bara det här. Och vad är x? Alltså det är 7 minus 2. Vad blir det nu då? 5,4. Det är 7. 17,5 dividerat med 5. Vad blir det? 1,5. Lite. Gör det lite fel där. Den här. Det ska vara 0. 7,5 ska det vara ju. Jo. Där det bort. Det ska vara 0 den där. Så. Den är borta. Vi fortsätter med den. Och då får vi 1,5. Vad det innebär. Det växer 1,5 centimeter per månad. Det. Hennes hår växer 1,5 cm per månad.